Ja, hej på er. Det var ju en vecka sedan nu. Det har ju hänt lite grejer i Sverige. Så det här avsnittet blir i svartvitt. Och jag tänkte faktiskt prata om den här skolskjutningen. Lite tankar omkring det. Och sen så blir det lite roligare på slutet. Då tänkte jag prata lite om tandvärk, jättekul. Och löpning. Och sen så blir det här landslagsuppehållet och Brynäs såklart. Så häng gärna med idag. Ja, som sagt, svartvitt idag. Ni har säkert inte missat, ni som bor i Sverige, vad som hände i Örebro häromdagen. Man blir såklart chockad när man hör att 10 stycken har blivit skjutna på en skola. Och den 11:e tog sitt liv. Såklart tragiskt. Svårt att ta in, svårt att förstå hur alla anhöriga och vad som händer. Väldigt svårt att förstå hur en människa kan bli så pass sjuk så att man kan göra en sån grej. Ja, såklart, det har varit mycket så här fina grejer i veckan och ja, det är svårt att ta in, obehagligt. Kommer man sen då till Sverige och man får vara lite så här kritisk, så är det ju allt det här som händer i Sverige. Jag tittar mycket på han Henrik Jönsson, släpps på lördagar klockan 9. Han är väl, om man ska titta lite politiskt, väldigt höger, men han är väldigt saklig och så här. Förra lördagen släppte han ett avsnitt och där pratade han mycket om de här bombningarna som var. Jag tror att det var 32 stycken har det varit på en månad eller snart. Sen hände det här, och nu ska man inte koppla ihop de grejerna, men det känns som att det är väldigt, väldigt otryggt i Sverige just nu. Till och med här i Nyköping där jag bor har det varit, man kastade in, tror jag, ett handgranat i en pizzeria. Sen för några månader sedan var det någon skjutning på någon pub här. Så det händer mycket i Sverige. Jag kan väl inte känna att när man växte upp att det var så här otryggt som det är nu. Sen kan man alltid diskutera politiskt då vad som är. Men Henrik visar ju de här 32 bombningarna verkligen var det var och vad som har hänt och intervjuer och ja, verkligen otäckt att se på det, hur det kan vara så i Sverige. Det är för mig helt otroligt, men titta gärna på det. Men om man går tillbaks till det här då som, ja, dels det som händer i Sverige och så här, men om man tittar då på den här skjutningen, nu vet man ju inte säkert vad det här är. Det är en 35-årig kille som man bor i Örebro som förmodligen haft psykisk ohälsa. Sen kan man ju då diskutera psykisk ohälsa. Hur kan man bli så sjuk så att man går och skjuter 10 oskyldiga människor? Obegripligt. Det som jag blir lite så här bestört över, det är att idag kom det ut nu, ja, Strömmer och alla politiker både på vänster och höger. Nu ska man ändra lagen, nu ska vi ändra skjutvapenlagen och det ska vara svårare att få licenser och allt det här. Snacka om att man tappar fokus på problemet här liksom. En människa som mår så dåligt som kan göra en sån här grej, jag tror inte det spelar någon roll om man har licens på vapen eller inte. Jag tror att man skaffar sig vapen. Och i Sverige idag är det otroligt lätt att skaffa både vapen och narkotika och vad man än vill. Så jag ser inte riktigt, jag tycker det är otäckt av politikerna att försöka dra poäng direkt. Politiska poäng och nu ska de ändra lagar och nu ska det här bli bättre. Nej, jag tror inte att det är lösningen på problemet, tyvärr. Jag tycker det är obehagligt som politikerna håller på idag och jag ser ingen handlingskraft. Nu skulle högerkilan göra si eller så, de ska ta till hårdhandskarna, men nej, det funkar inte. Som jag ser det finns det vissa zoner i Sverige eller vissa områden i Sverige. De styrs ju inte av staten längre, de styrs ju av gäng, de styrs av kriminella liksom. Det har gått för långt. Sen, jag är inte NATO-förespråkare, så såg jag här om veckan så skickar vi ner massa militärer till Lettland för att vi ska stå emot ryssen där. Jag tror inte vi kan stå emot ryssen där. Kanske skulle man använda de här militärerna och kolla våra egna gränser och titta, kanske kontrollera narkotika, vapen och sånt. Jag vet inte. Det är lite
Jag tycker det är obehagligt och jag tycker politikerna idag, förr i tiden var jag väldigt blå, jag är absolut ingenting nu. Jag tycker bara det är obehagligt vilka människor vi har som politiker och vilka vi har röstat fram. Det finns liksom inget drag i dem och man måste ju göra något radikalt. Det går inte att bara sitta och bestämma någon lag hit och ändra någon från 15 till 14 års åldersgräns för att sitta i fängelse. Alltså det hjälper ju inte. Ja, nej, det är obehagligt. Men ja, otäckt för alla anhöriga och alla som har gått bort i den här tragiska händelsen. Och jag hoppas att alla kommer igenom det här också. Ja, det var lite allvar så här på fredagen. Men om vi hoppar till lite andra grejer som har med mig att göra, så har jag åkt på tandvärk. Och det kanske inte är så allvarligt om man tittar på vad som har hänt. Men jag har fått tandvärk och försökt springa den här veckan. Och det har varit jäkligt kämpigt. Alltså käka Ipren och nu har de fixat tanden så nu är det lite bättre. Och idag har jag faktiskt varit ute och kört ett VO2 Max-pass. Men det var kämpigt. Så jag ligger inte bra till med löpningen. Vi har ju Belgrad i slutet på april. Vi får se hur det här kommer gå. Men ja, jag kämpar på. Måste få ordning på tanden till att börja med. Men ja, det är ju några stycken som vill se mer löpning. Men det kommer. Men jag måste komma igång ordentligt. Så sen kommer det mer löpning. Jag lovar. Ja, det var det. Sen är det här med landslagsuppehållet. Ja, jag har ju sågat de här landslagsgrejerna tidigare och kallat det för Kalle Anka-turneringar. Och jag kommer göra det idag också. Jag tycker verkligen att det här är Kalle Anka-turneringar. Silfverberg tackar nej igen. Anledningen vet jag inte exakt, men jag tror att han satsar på Brynäs. Dessutom spelar ju Sverige otroligt dåligt uppenbarligen. Jag har inte sett någon match, men nu fick de stryk här igår igen. Så nej, jag ser inte vad det där ska vara nödvändigt att spela de här. Jag tycker det är onödigt. Kör hela säsongen istället, ös på. Kanske mera matcher, ta in 2 lag till SHL. Det tycker jag är bättre. Ja, sen Brynäs då. Ja, vi var ju och tittade förra avsnittet som ni såg då mot Örebro. Och det var en fantastisk match igen. Och de bara vinner och vinner och vinner. Och nu är de ju 9 poäng före 2an Färjestad. Det är ju helt overkligt. Vem hade trott det innan serien? Inte jag i alla fall. Det här har mitt skägg här. Jag törs inte ta bort det nu. Det går så himla bra så jag behåller det. Trivigno. Vilken spelare alltså. Det är helt otroligt. Vilken spelare. Jag tycker det är fantastiskt. Hur kunde Alsen hitta honom? Och hur kan han vara så bra över tid? Han har ju varit bra hela tiden sedan han kom. Jäkligt kul. Jag har ju sagt det här med SM-guld. Nelly stack ut hakan ett första omgången så SM-guld och jag gjorde det väl efter 25-30 omgångar. Jag gör det igen. Om inte halva laget blir skadat så kommer Brynäs ta SM-guld. Jag tror att motståndare kommer vara Färjestad. Som för övrigt tog in Lindbäck nu. Lindbäck har haft lite problem med drogmissbruk och med beroende. Och jag vet inte om det hyschas om det. Men nu är han väl tillbaka och har kört i Österrike tror jag. Nu ska han vara då 3:e målvakt i Färjestad. Först när jag såg det tänkte jag, herregud, vad är det här? Men det kanske kan vara bra både för Klara och Legacy. Han har ju en otrolig massa rutin. Sen kanske han inte kommer att förstå så många matcher. Men det kanske var ett smart drag. Så vi får väl se. En del har skrivit på Facebook. Han kanske står i finalen mot Brynäs. Vem vet? Det vore väl häftigt om vi kunde slå Färjestad och Lindbäck på spela och vinna ändå. Ja, man vet inte. Sen då, tävlingen som var förra avsnittet, ni som sitter och väntar på den. Nu håller vi på den till på torsdag. Torsdag kommer vi vara på plats, jag och Nelly. Och titta på Brynäs-Luleå. Vi kommer vara i Gävle då sen till lördag för då är det Brynäs-Linköping. Så att vi kommer släppa de här vinnarna. Det är många som har varit inne och skrivit och det är kul. Så ska vi dela ut de här 3 priserna som vi hade. Något mer om Brynäs? Ja, Silfverberg. Han har varit lite sådär. De tar honom hårt nu men han fick göra öppna kassen där. Och, jag är väldigt glad att de inte är med i de här Kalle Anka-turneringarna. Jag tycker det är jättebra att de får vara hemma och träna nu och verkligen ladda för
det som komma skall. 12 omgångar och sen slutspelet. Och ni vet väl det att Färjestad och Brynäs och Färjestad möts i sista omgången. Och det kommer att bli en häftig match. Och sen då ska man spela play-in och där får de vila en vecka och sen drar slutspel igång. Det kommer att bli så häftigt där. Så vi håller väl de här nu att allt går som det ska och inga skador. Jag såg även Josef var tillbaka på träning nu. Hoppas att han får vara med framöver här. Ja, det har varit lite blandat avsnitt. Jag har varit så här kluven den här veckan liksom. Ska man göra en avsnitt när sådana här grejer händer? Men jag, som alla andra, ber för att det går bra för alla anhöriga och att det här blir som det ska. Att vi får veta vad som är anledningen och varför det kan bli så här tokigt. Men jag kan lova att ändra vapenlagar och politiker, det kommer inte förändra någonting. Det handlar inte om det. Enligt mig. Ja, nej men jag säger ni får ha en jättetrevlig helg. Så ses vi om inte annat på torsdag i Läkerol Arena igen. Tack för mig. Just det, glöm inte. Kommentera gärna även det här som jag pratade om i början om ni vill. Och sen nu vill kommentera Brynäs hockey så är det klart det. Tandvärk kanske. Jag blir jätteglad om ni gör en tummen upp och jag blir jätteglad om ni kommenterar. Så hoppas vi ses på torsdag. Ha en jättefin helg. Hej då!